Tjena, tjena! Idag är det dag... Hej! Det här är Phil. Can't see myself. Så, hur mår du? Mår du bra? Mår du bra? Jocke? Vi hejs då. Va? Vi hejs då. Vi hejs då. Vi hejs då, bitte schön. Mein Name ist Luffy. Bist du ein bisschen zurückgeblieben? Negativ Panda. I know. Nee, ich nicht. Ich nicht. Ah. Ich nicht. Me not. Ja, i alla fall. Nu är det så här va, att vi håller på att packa ihop och vi ska åka hem. Nej, vi ska åka till Berlin. Och spelningen igår gick skitbra. Det var hur roligt som helst. Helt klart bästa gigget. Den här resan so far. Vem är det här? Det är bröder i. Ja. Så ni kan ju kanske se själva, det var lite kaos här igår, men vi var uppe länge, som vanligt. Jag var uppe till 5, tror jag. Och